just affär. Det var lille Kalle, han stod kissade i en blomsterrabatt. Det var en äldre dam som gick förbi. Det var det grövsta jag sett, sa hon. Jaså, sa han. Vad tycker du om längden då? Nu är det dags för fredagsfräxen. Det var på ett dagis. Lilla Kalle, han skulle gå ut och lärinnan skulle ju klä på han och hjälpa han med stövlarna. När hon hade fått på stövlarna efter 3 minuter och alldeles genomsvett var hon, så säger Kalle, de sitter på fel fot. Hon bet sig i läppen, tog av dem och satte på dem en gång till. Och då säger Kalle, det är inte mina stövlar. Åh gud, tänkte hon. Och så slet hon av sig stövlarna och då säger Kalle, för det är min brors, men mamma har sagt att jag ska använda dem. Efter 3 minuter hade hon fått på dem. Genomsvett så sätter hon på han mössan och halsduken och så säger hon, var är dina vantar? De ligger i stövlar.